Jag filmar! Jag ger mig! Jag ger mig! Vilken bra biox, pojkar! Men du tar sönder den! Nej, du tar sönder den! Du har en pirat! Va, är det en pirat? Ja. Men du lämnar skatten! Ja, jag har gömt skatten, haha. Men det här är skatten! Nej, det där är en bil. Det här är en granat, Tim. Nu spränger jag dig. Annars kör jag tar den istället. Nej, ta mig inte istället. Jo! Brorsan dör, Tim! Haha! Nej! Det där du! Nej, det är min vän! Akta dig! Nej! Tim, jag vet inte, du är så rädd! Snart kommer du att gilla mig på riktigt här, skitunge. Nej, ja. Fast han är. Nu ska jag rumpa. När är filmen slut? Nu. Läcker, läcker. Du får inte fast in. Tim, när är filmen slut? Nej, nej. Då är jag bort från här. Tim, när är filmen slut? Nej, inte stickas på riktigt. Nu är jag död, okej? Polis har en dräck i en polis! Men Tim, vill du inte gå in och kolla på filmen?